Dag två. Ja, dag två. Ja, men. Oj, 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 oj. Sommaren Kotikalia. Dag två. Jag har stått här över 12 timmar. Och gäst. Jag hade gäst här igår. Och så måste jag bli vitt. Ja. Svagdricka, helt enkelt. Hemgjort svagdricka. Det doftar härligt, härligt här. Nu är vi klar. Jag ska bara hälla på flask. Silas och hälla på flaskor. Så är den klar sen. Imorgon.